Jag ska lösa ekvationssystemet med additionsmetoden. och Jag ser att jag har 3 A här och 3 A här. så Det är alldeles utmärkt. Så Om jag multiplicerar antingen den första eller andra ekvationen med minus 1 Då kan jag ta bort de här. och Då kommer de att försvinna när jag utför då additionsmetoden. Om jag, tänker efter lite grann så är det smart att multiplicera den här andra ekvationen här med 1. Eftersom då kommer det här minustecknet att bli ett positivt tecken och det där minustecknet att bli ett positivt tecken. Men det går naturligtvis lika bra att multiplicera första ekvationen med 1. Det är bara att det blir lite bekvämare och lite enklare att multiplicera den andra ekvationen med 1. Så jag har då 3a plus 2b lika med 7 och då får jag minus 3a, då blir det plus 5b är lika med 28 så där och så sen så adderar jag ihop det här då. De här två tar ut varandra. Jag får 7 stycken b är lika med 35. så b det är lika med 5. 7 gånger 5 är 35. Så där, så då vet jag vad b är. Då tar jag och sätter in bet i den här ekvationen och löser för a. Så jag stoppar in det i den här då. Så jag tar 3a plus 2 gånger 5 är lika med 7. Så jag får 3a plus 10 är lika med Subtrahera 10 från båda sidor så får du att 3a är lika med minus 3. Dividera med 3 på båda sidor så får du att a är lika med minus 1. Så svar: a är lika med minus 1, och b är lika med 5.